Hej och välkomna till På en kafferast. Jag sitter här med Kristoffer Jonsson från Sats och vi kommer att prata om deras träningskoncept Performance. Men först lite kort om dig, vem är du? Jag är tränare på Sats sedan 7 år tillbaka. Bakgrund som sjukgymnast tidigare. Och under de här 7 åren på Sats, och förutom att bedriva PT, så tillhör jag någonting som heter Sats kompetensteam. Och jobbar med allt från rekrytering till konceptutveckling och utbildningar. Mm. Så lärare. Och jag har ju gått några utbildningar hos dig, bland annat dynamisk funktionell rörlighet, kommer jag ihåg. Det var riktigt häftigt. I början på min karriär också. För länge sedan, ja. Nu är vi på ditt hemcenter, Sats Regeringsgatan, som också var Sats första... ni startade en CrossFit-box här, eller hur? Ja. Och det var ganska unikt för en sån här kedja. Absolut. Så vitt jag känner till så var det första samarbetet som CrossFit hade med en stor gymkedja. Mm. Kevin Balance hade ju, men det är bara 2 gym i Stockholm. Ja, jämför med Sats för Skandinavien så det är stor skillnad i antal center. Definitivt. Så det var häftigt. Ja. Berätta lite mer om hur det funkar och hur länge ni körde och hur ni kom in sen på att byta koncept till det ni har nu. Ja, vi bedrev samarbete med CrossFit i 9 månader ungefär. Och vi var det enda centret då på Sats i hela Norden som hade ett samarbete med dem. Och vi fick ju självklart sköta vår egen programmering, men vi hade ett tänk att vi ville ha så uppstyrt som möjligt för att det skulle passa våra medlemmar. Till skillnad från klassiska CrossFit-boxar så är våra medlemmar kommer och går lite mer. Ja, en typisk CrossFit-medlem, en box, de har ett slutet antal ofta. Det går inte att få in så många medlemmar och folk blir väldigt dedikerade. Ja. Så att det är en annan typ av community än det vi har. Jag kan tänka mig att man har som instruktör på vanlig box bättre koll på enskilda medlemmar, för de har färre och de kommer oftare. Medan på Sats så funkar inte det kanske. Precis, absolut så. Så att vi har många återkommande medlemmar och alltid haft, men det kan från när som helst dyka upp en helt random person som inte vi känner till. Så att det var en utmaning att få CrossFit-samarbetet att funka med våra medlemmar. Men det funkar ganska bra. Eller? Ja, det var populärt och det funkar jättebra. Ja, kul. Och så minns jag också att alla instruktörerna var ju PTs som blev instruktörer då. Stämmer. För jag gick ju också en utbildning, kommer jag ihåg. Yes. Okej. När så kravet var att alla måste vara PT sen tidigare och då körde vi ju test från början med de CrossFit-instruktörer vi hade. Som sedare, vi skapade våra egna tester om 4 dagars utbildning. Så det är den längsta utbildningen som Sats har faktiskt för tränare. För det gällande konceptet idag, Performance. Ja, det är vi kommer in på nu. Nu har du alltså bytt och det heter Sats Performance. Ni tränar på samma yta och det känns lite som CrossFit om man tittar på det utifrån. Ja. Men berätta lite hur det är upplagt. Yes. Vi kände att vi kunde styra om träningen på den här ytan som är ute i själva performance-arenan på ett sätt som passar våra medlemmar bättre och göra tydligare vad för typ av träning man bedriver. Och då satte vi ihop 3 stycken grundkoncept. Och då var fortfarande här Sats Regeringsgatan var vår pilotprojekt där. Och de 3 grundkoncepten var klasserna strength, high intensity och mobility. Så vi ville sy ihop en komplett fysik genom träning med de 3 delarna. Så att du är stark, du har kardiovaskulär förmåga och även jobba på svagheter med rörlighet, mobilitet och stabilitet, balans och kroppsuppfattning. Så man kan säga att det är ungefär samma, vad säger man, modaliteter som man kallar inom CrossFit. Samma typer av träning man gör, men ni här är helt enkelt delat upp så att olika pass var dedikerade till en typ av träning. Ja, om vi tar klassen strength till exempel, så är den upplagd så att du har en pressdag, en dragdag, en höftdag och sen har vi även en powerdag. Så ingen knäböjsdag eller utfallsdag? Alltså. Nej, den går in i höft- eller powerdagen. Okay. Typ underkroppsdag. Underkroppsdag. Men kom ihåg, den är alltid parad med någon form av överkroppsövning i så fall. Mm. Så att vi får en form av helkroppsstimuli varje pass oavsett. Sen vår high intensity klass, där är tanken att vi ska kunna få vilken medlem som helst som är i alla fall skadefri att kunna nå en hög puls och en riktigt bra genomkörare pulsmässigt och kardiovaskulärt med funktionella helkroppsövningar där vi har tagit bort sådana moment som skulle kunna vara tekniskt försvårande eller riskmoment. Vi har till exempel inga ryck med, vi har inget
inga kippade pull-ups, allt sånt där som våra generella medlemmar kan ha problem att genomföra utan skaderisk eller att det tar fokus från målet. Ja, för jag tänker om man inte är tekniskt kompetent nog i en sån övning så kommer du inte kunna höja intensiteten nog att bli så pass, utmana energisystemen så mycket Nej, som man vill. Precis. Och gör man det i alla fall så medför det ofta ganska hög skaderisk. Ja. Så att vi försöker få det mycket mer basic och att alla ska kunna delta. Ja. Hur lägger ni upp ett pass då? Du sa att ni kör två övningar som supersätt då, eller? Ja, precis. Så först en och sen direkt en annan överkropp. Och sen... Ja, precis. Man jobbar då i par. Dels för att man ska få naturlig vila. För många medlemmar på gym som ovarar och tränar tungt har svårt för den här vilan som behövs mellan sätten. Man vill gärna bara gå direkt på. Man vill gå direkt på, det ska vara intensivt. Men vi vill ju lära dem då att de ska kunna bli riktigt starka med en god teknik på ett säkert sätt. Så de vill vara två och två. Då person A kör sitt sätt, det kan vara till exempel knäböj. Person B är då med och passar och står bredvid och peppar. Och sen skiftar man så att person B kör, person A vilar. Så att båda två har fullkört sina två sätt. Av första övningen? Ja, av första övningen. Och sen går man vidare till övning två. Ja, så man kör dem inte direkt efter varandra, man kör dem efter när de är klara? Ja, för då blir den naturliga vilan runt 90 sekunder i alla fall i målet att vi försöker nå. Och dessutom behöver de kunna passa varandra. Ja, vi kör även övningar som en bänkpress, tunga knäböj, allt sånt som man är beroende av att någon hjälper en om vikten ska kunna bli tuff. Ja. Och då är det tredje passet alltså mobility? Tredje grundpasset i performanceupplägget är mobility. Och där har vi byggt upp det så att vi jobbar rörlighet och mobilitet för hela kroppen. Vi har lyft ut typiska problemområden, skadeområden. Utan folk i väst i alla fall har mycket nedsättningar. Som tajta höfter. Och tajta höfter, fotledsdel, svårt att använda sätet, tappa hållning, svårt att aktivera bakre kedjan. Alla sådana problemområden jobbar vi med rörlighetsmässigt och sen även en styrkedel som är stabilitetsdel. Jag tänkte annars, det är svårt att fylla upp, vad är ett pass, 40 minuter med bara 45 minuter, ja. Så de ligger parade. Så att först en generell uppvärmning och sen kan man styra passet lite grann efter behovet av de medlemmar som är där. Och tränaren själv kan forma klassen utifrån sin egen intresse. Mm. Vi har två basupplägg som man kan följa för att garantera att det blir en bra träning med syftet att öka mobilitet och öka stabilitet och kroppsuppfattning. Men det händer väldigt mycket spännande saker då tränarna själva får modifiera det här passet. Till exempel? Ja, till exempel att några använder sig av rullar och bollar. Okay. Vissa har specifika övningar de gillar, inspirerande av andra duktiga coacher och tränare eller att de har kommit på det själv med gummiband. Och yttre belastning med kettlebells och stänger. Och, men kan det vara lite gymnastikaktiga övningar där också? Eller skivstång fast med lättvikt för typ rörlighet? Eller det ja, andra? Det kan vara absolut vara inspirerade övningar. Form till exempel gymnastiken om det är bra rörlighetsövningar eller stabilitetsövningar. Mm. Men vi har ju specifika klasser även för det. Ja, det var det jag tänkte komma in på. Att ni har ju, de två nya koncepten är ju väl gymnastik och tyngdlyftning. Eller? Yes, det stämmer. Klassen heter då Performance Gymnastics och Performance Olympic Lifting. De här två klasserna har vi kört som en pilot hos oss i över ett år. Mm. Och vi har nu utformat en utbildning för de tränare som är befintliga i performance-tränare. Att utbilda sig till att hålla de två klasserna också. Och då kommer det spridas ut på de andra performance-centerna runt om i Norden. Vill ju förtydliga att det finns ju center på fler ställen här. Det finns i Stockholm, det finns i Göteborg och det finns då även i Oslo och sen har vi i Finland. Alla nya sats som byggs väl med en performance-yta som det kallas, alltså det är ett helt rum typ med gummigolv och stänger i taket? Och nej, det gör de inte, inte så. Det är inspirerat av den här ytan eftersom att det har blivit så pass, fått sånt genomslag att träna med lite mer. Men folk vill ju träna så nu. Det känns så också. Gamla gym börjar få in den typen av yta för att kunna träna lite mer. Absolut. Så den ytan, den växer på alla nya satsgym och får plats. Men det som skiljer åt på de specifika performancecentren är att de har ju då klasser. Okay. Det är ju klasser vi kör med deltagare upp mot allt ifrån 16 till 20 deltagare på klasserna. Mm. Så, och sen får ju alla medlemmar utnyttja den här ytan under den tid som det inte är klass. Eller på sidan om där klassen är. Ja. Det är jättepopulärt. Men om det är fem pass nu och alla de tränar olika kvaliteter. Det är tyngdlyftning, det är rörlighet, och det är high intensity, strength och gymnastik. Hur,
Är det mer att man måste träna alla fem för att få en allsidig träning? Om vi jämför med CrossFit där det kan ingå flera saker under samma pass. Nej, vi anser att de tre basmodellerna av high intensity strength och mobility, det bygger en grundläggande fysik. Om man sen vill utveckla utmaningarna och gå vidare till mer tekniskt krävande övningar, då har vi gymnastik som är riktad rent på ren gymnastik, taget från gymnastikvärlden, och olympic lifting som baseras på clean och snatch, frivändning och stöt och ryck. Mm. Och det är hela huvudfokuset på de klasserna. Däremot kräver de två sistnämnda klasserna att du har någon form av erfarenhet av träning. Hur kollar ni det då? Är det bara att ni säger det eller har ni någon form av... Det är vårt budskap utåt och det vi signalerar. Vi kan inte hindra en person att komma in och köra, absolut inte. Men däremot så behöver vi då anpassa det för den personen om det är tydligt att den inte har erfarenheten, kroppsuppfattning, rörlighet och grundstyrka. Så att vi säger officiellt då att för att träna våra gymnastikklasser eller olympic liftingklasser så måste du ha erfarenhet inom strength och mobility. Okej. För att kunna hantera klassiska basövningar som en frontböj och backsquat. Men annars så kör ni som traditionell crossfit, man skalar ner till en nivå som personen kan och så får han medverka? Ja, vi är jättenoggranna med att ingen person får slarva med tekniken och att tränaren ska vara så pass kompetent och snabb och tydlig med att styra passet så att ingen tränar över sin förmåga. Mm. Och det kanske därför... är sagt än gjort, eller? Ja, det har faktiskt gått fantastiskt bra. Ja. Dels för att vi har väl sorterat ut tränarna, de måste ju ha test i en 4 dagars grundutbildning och fortlöpande så försöker vi hela tiden jobba på kvaliteten och kompetensen. Mm. Vad jag förstått så har ni också en långsiktig tänk hur träningen läggs upp på kanske en månad eller en termin. För att ha en bra progression och periodisering. Japp, yep, stämmer. Det skiljer sig åt lite grann inom klasserna. Men om vi tar strength till exempel så är planeringen över 2 månader. Så att en person kan gå till exempel på måndagen hos oss och köra vanlig press, militärpress tillsammans med en annan till exempel knäböj. En parad övning och sen komma tillbaka veckan efter, samma övningar. Och då får vi chans att verkligen säkerställa att personen gör progression. Mm. Lär sig övningen, förstår dynamiken och förstår hur den ska kunna göra progression viktmässigt eller repmässigt i nästa vecka. Och dessutom så kan vi då styra in dem på en annan klass om vi känner att det är någonting som kan hjälpa dem. Till exempel kan vi säga till en person som har svårt med att sträcka armarna för huvudet i en press att den tjänar på att gå på mobility. Så då kan vi styra personen genom att använda våra egna klasser att förbättra sina kvaliteter. Så då 8 veckor pågår den och konstant kunna göra progression. Och hur ligger periodiseringen då? Kör ni alltså typ kanske 5 reps i 3 veckor och sen 4 reps i 3 veckor? Vad har ni för upplägg där? Standard för alla strength-klasser är att det är en, förutom power, är en pyramid där man börjar med många reps, runt 10 repetitioner för att säkerställa att man lär sig en god teknik men med låg vikt. Och sen höjer man vikten, sänker repsen och för att få till några tunga bra reps och sen plocka bort vikt igen i sista. Okay, för att få volym. Och få till lite volym och även säkerställa att tekniken avslutas bra, en bra känsla. Till skillnad då har vi då powerdagen då man bara kör en tung övning. Och där är fokus på att vi lär dem god teknik. Vi har ju hela klassen på oss att fokusera på den övningen. Rörlighet, förutsättningar och teknik för att sen verkligen köra tungt. Typ maxa nästan? Maxa har vi haft absolut, men vi sätter ribban någonstans runt 3 reps, men många sådana sätt. Vad är då det högsta ni går på en vanlig strength-dag då? 4 brukar vi leka med någonstans där. Men det är lite, det är dynamiskt och det är upp till tränaren att hjälpa personer som inte vågar belasta tungt att göra det på ett säkert sätt. Och också vårt ansvar att se till att de som inte har helt förutsättningarna eller med skaderisk lyfter tungt att backa och jobba på sin teknik istället. Men det, för jag tänkte på det, att säg att du bara kan köra performance på måndagar och då är det knäböj fram och militärpressdag. Då får du aldrig träna till exempel marklyft och horisontella pressar. Nej, det stämmer. Vilket är ett hinder i sig och inför framtiden så håller vi på att titta på om det finns andra upplägg av strength som kanske gör att man kan pricka in helkroppsträning oavsett vilken dag man kommer på. Men det är inte utformat i praktiken än. Och tyngdlyftningsdagarna, kör ni båda, både ryck och stöt då, eller så clean and jerk och snatch heter det va? Ja. Eller fokuserar ni på en i taget? Vi har
en löpande programmering under en månad. Det vill säga att man kan gå på samma klass vid, ja, varje vecka så går man på samma klass igen. Och då är fokus antingen på clean eller på snatch. Och där vi har delat upp det. Så att du kör aldrig clean och snatch samma dag. Okay. Utan det blir istället så att om det är en snatch-dag så kan det vara att man får träna på en snatch deadlift, en high pull och eventuellt en power. Så vi bryter ner de olika momenten. En power snatch, ja. Mm. Precis. Så att vi fokuserar till en av de två huvudmomenten. Okay. Mm. För det är som sagt bara 40 minuter. Men kör man tyngdlyftning på en tyngdlyftningsklubb så har du ju 2 timmar på dig. Kanske. Ja. Kör det ja. Så det häftiga är att få igång en klass på upp till 16 deltagare att stå och köra avancerade tyngdlyftningsövningar. Och ja. det har gått väldigt bra och väldigt populärt. Ja, men det känns som ett vettigt koncept. Och det känns ju som att det är ett sätt att på något sätt knyta ihop styrketräningsvärlden från kommersiella gym med gruppträningsvärlden, få ut fördelar från båda sidorna. Absolut, absolut. Det har varit svårigheten att det har varit 2 läger. Ja. Så utmaningen är att få de som lyfter bara tungt att faktiskt jobba på sin mobilitet och kardiovaskulär förmåga på ett roligt sätt. Och utmaningen nummer 2 är att få de som gillar att bara pulsa och få flåset. Det är det stimulet de söker hela tiden, att också förstå värdet av att vara stark. Ja. Och kunna använda sin kropp på fler sätt än att bara få hög puls. Ja. Vad är nästa del då? När kommer Performance Strongman? Ja, en bra fråga. Vi hade när vi pratade om upplägget från start för något år sedan, så diskuterade vi om vi skulle kunna ha klasser som explosivitetsklasser, alltså spänstklasser. Ja, okay. Jag lämnar det öppet. Ja. Det finns teoretiskt inga gränser så länge det finns efterfrågan eller att vi kan skapa efterfrågan, och det är bra saker vi tränar folk. Vi håller oss till basträning. Ja. Det är styrka, det är rörlighet, det är bra övningar som är vedertagna och som idrottare tränar. Ja, men det låter ju vettigt. Det är ju ett träningskoncept som jag kanske skulle köra själv om jag inte var så bekväm att tvingas lämna trygghetszonen lite grann. Ja, ja. Men lycka till med det i framtiden då, så hörs vi nu helt enkelt. Och tack för att du ville medverka idag. Tack så mycket.